Hej och välkomna till dagens intervju där vi har nöjet att välkomna vd på Bredband2, Daniel Krook, som vi kommer att prata lite med om senaste trenderna och såklart också om framtiden med under de kommande 15 minuterna. Men inledningsvis, Daniel, skulle du vilja beskriva kortfattat vad gör Bredband2? Bredband2, vi har väl främst fokus på fibermarknaden där vi ju är då tredje störst. Och sen har vi ju även ett större ben som är då telefoni och sen säkerhet. Det är väl de tre benen. Och sen är det ju privatmarknaden som är ungefär 75% av omsättningen och företagsmarknaden som är 25% av omsättningen. Mycket bra. Och kollar man lite längre tid så har det ju hänt mycket i marknaden. Fiberutrullningen har varit på god väg och verkligen har skett. Kan du prata lite om hur du ser på hur marknaden har utvecklats över de senaste, säg 10 åren och hur även Bredband2s position har förändrats? Absolut. Nej, men vi kom ju in tidigt i fiberutrullningen och jag var själv med när den påbörjades. Så det var en lång och spännande resa. Och där var det väl främst de här så kallade öppna näten som både är och har varit en stor del av fibermarknaden. Det är allmännyttor, energibolag eller kommuner som har byggt liksom som en liten ö av en gemensam infrastruktur som alla tjänsteleverantörer ansluter till. Och där finns det ju en effektivitet att kunna enkelt kan göra förändringar om de vill byta leverantör. Sen har vi den andra delen av marknaden som framförallt bostadsrättsföreningar, fastighetsägare och företagssidan. Där vi har en infrastruktur hela vägen till slutkunden kan man säga. Där vi ensamt levererar. Men de här öppna näten, där har ju vi haft väldigt god framgång. Och där hade vi ju en väldigt stark tillväxt under en lång tid. Och sen var det ju i samband med att vi förvärvade A3 som vi tog det här riktiga klivet upp och blev då tredje störst på marknaden. Så att det är väl egentligen den resan som vi har följt. Och sen som du säger, nu har ju den naturliga nya fiberutrullningen kanske avstannat en del, även om det byggs ut nu fiber. Men det är fortfarande många kunder som ju ligger kvar på gammal infrastruktur. Det kan vara koax-infrastruktur eller annan infrastruktur där de successivt gör en förflyttning in till fiber. Så att det växer fortfarande, men det är ju än viktigare att bli stark i förhållande till de andra operatörerna så att vi vinner ny makt genom att ta kunder från andra helt enkelt. Mycket intressant och på tal om att ta kunder från andra, kan du tala lite om er prisstrategi och kanske om den också har förändrats över tid och hur ni ser på priser in i 2024? Just det. Nej, men vi har ju byggt bolaget genom att vara väldigt kostnadseffektiva. Det har alltid varit högt fokus på att se till att vi har hög effektivitet. Vi inte har någon stor administration och det ska vara liksom enkelt, allting ska rinna igenom, vilket innebär att vi har mycket standardtjänster och produkter så att vi inte håller på med för många spretiga saker, vilket också ökar effektiviteten. Och kan vi ha en låg kostnadskostym och vara effektiva så kan vi också ha en bra och attraktiv prisbild mot marknaden och fortfarande ha goda marginaler och få mycket kvar på sista raden. Så att den strategin har vi alltid haft och vi ser ju att det är en framgångsfaktor som vi vill jobba vidare med. Och berättade inledningsvis att ni har ju breddat erbjudandet över åren. Hur tycker du att uppförsäljningsprocesser och liknande går där med telefoni? Och ser du att ni tar de steg som ni vill ta i nuvarande skede? Ja, vi kan väl säga att fibersidan är ju den absolut största delen av bolaget. Sen i samband med förvärvet av A3 så fick vi ett starkt telefoniben. Framförallt också kompetensmässigt. Och där har vi då mobiltelefoni, både till privatsidan och företagssidan. Och på företagssidan så finns det växellösningar. Och det benet jobbar vi ju hårt med att se till att det blir ett större ben för oss. Och framförallt mot företagssidan så finns det ju naturlig synergi i den relationsbyggande delen. Där de ju ser det som attraktivt att ha en leverantör av alla tjänster helt enkelt. Och sen mot privatmarknaden, där har vi varit lite försiktiga med att gå för hårt på den kundbasen som vi har. Vi har ju i princip 500 000 kunder. Så det är en väldigt stor volym av potentiella köpare av andra tjänster. Men samtidigt så sen förvärvet av A3 så har vi jobbat i faser
där vi vill vara försiktiga med att liksom vara för aggressiva mot kunderna. Utan det är viktigt för oss att säkerställa att vi liksom har kärnan stabil. Men där finns det mer att göra, definitivt. Och vi har lite idéer och planer om att adressera den delen lite mer, framförallt under det här året. Intressant. Och innan vi kanske går in lite mer på det så tänkte jag fråga, hur ser du på nuvarande bruttomarginalnivå och kanske även in i 2024? Vi har historiskt sett att nätverksägarna, de höjer stundtals priserna och ofta följer ni med. Och hur ser du på bruttomarginal och sådana typer av effekter in i 2024? Men vi ligger ju någonstans kring 35 i bruttomarginal kan man säga. Och om vi blir mer aggressiva, alltså vi har vassare kampanjerbjudanden, vi kanske är lite aggressiva på prisbilden under en period, då kan det ha en påverkan på bruttomarginalen, att den sjunker en del. För då kommer ju alla nya kunder in med en lägre bruttomarginal, och sen så eventuella kunder som man då tappar kan då ha en högre bruttomarginal. Men över tid så vet vi att vi kan återhämta det med olika typer av aktiviteter. Och sen det andra som spelar stor roll, det är ju det som vi är inne på. Om vi ökar försäljningen av de här tilläggstjänsterna, om vi uttrycker det så. Mobiltelefoni eller det finns säkerhetslösningar, wifi-lösningar och så vidare. Då kommer också bruttomarginalen öka. För det är en bättre bruttomarginal. Och företagssidan, som idag är 25% av omsättningen. Om vi får den att ta en större del av den totala omsättningen så kommer också bruttomarginalen öka. Så att det är faktorer som vi såklart vill jobba med och vi vill se att det händer. Och då kommer också bruttomarginalen påverkas positivt. Men kortsiktigt så kan det finnas liksom lite dalar i bruttomarginalen, men vi kommer återhämta snabbt. Men då bygger det på att vi har fått mycket tillväxt samtidigt. Och det är ju långsiktigt en avgörande faktor. Mycket bra. Mm. Ja, nej men jag förstår. Bland annat då så är mixeffekten en potentiell drivare för bruttomarginalen framöver. Krävs det mycket marknadsföringsaktiviteter i ett år som 2024 för att kunna få fart på de här andra intäktsströmmarna för att på så vis förbättra mixen? Ja, om vi tittar på 2023, tillbaka till egentligen förvärvet av A3 där vi har ju gjort olika steg. Där förra året, framförallt de sista 6 månaderna, handlar mycket om lönsamhetsfokus. Få upp bruttomarginalerna. Och det lyckades vi ju fantastiskt bra med. Och det har vi ju med oss positivt in i 2024. Men i år så är det ju tillväxten som är absolut i huvudfokus. Mm. Och då kommer vi ju öka marknadsaktiviteterna. Och det jag pratar om, bra kampanjerbjudande, var kanske lite aggressiv på prisbilden. Och sen så även då marknadsföringsaktiviteter, både för varumärket men det kan även vara specifika aktiviteter för diverse tjänster eller segment helt enkelt. Och kan du ta också lite mer specifikt på företagsaffären? Började närma dig lite tidigare här. Mm. Men ni har rekryterat en hel del säljare och gjort lite aktioner här för att det ska bli bättre. Vad är det latest and greatest på företagsaffären? Ja. Alltså, vi har väl alltid känt att vi har mycket mer att hämta på företagssidan. Och det har varit lite olika delar som vi har fått förändra. Även när vi förvärvade A3 som kom i en säljorganisation så insåg vi att vi måste strukturera om det. Och det tar lite tid. Så att vi har framförallt jobbat med att fokusera på att små och medelstora företag där vi centraliserar hela den säljorganisationen. Och den har vi byggt upp i Malmö på en plats helt enkelt. Och det ser vi helt rätt. Det blir mycket mer effektivt att jobba med en samlad säljstyrka. Och sen har vi då large account, alltså de lite större företagen. Där har vi en lite mindre organisation som jobbar med de aktiviteterna. Och det ser vi också att det har varit en del av framgång. Och sen nu när vi förvärvade Stockholms stadsnät så var det en del i det förvärvet, förutom givetvis kul att vi fick många fler kunder, så var det ju också att vi fick en starkare säljstyrka mot de här exklusiva näten. Alltså bostadsrättsföreningar och fastighetsägare. Och det är lite mer relationsbyggande i den affären. Så där har vi ju säljare geografiskt utspridda i Sverige. Så att vi känner att vi har hittat rätt organisation och vi ser tydligt också att företagsaffären rör sig i rätt riktning. Egentligen hela förra året så ser vi liksom att det har varit en positiv utveckling om man tittar både på individ och de här olika delarna. Så att vi hoppas att vi får en ordentlig release nu 2024.
Ja, spännande, spännande grejer. Och du gick in lite på Stockholms stadsnät. Kan du ta bara en kort sammanfattning om varför ni har genomfört det här förvärvet och vad ni ser för potential, även kanske lite på kostnadssidan, framöver? Nej, men vi vill ju ha en stark motor i botten där vi växer på egen maskin. Det är ju det Bredband2 har jobbat med historiskt alltid, att vi har haft en stark organisk tillväxt. Så det är viktigt att vi har det. Men vi ser det också som väldigt naturligt för oss att komplettera med olika typer av förvärv. Ända från tillbaka till, som nämnt, A3-förvärvet så har vi gjort lite olika förvärv. Köp av kundbaser eller bolag som har intressanta kundbaser. Och den mixen tycker vi är intressant för vi ser att vi kan få ut fantastiska synergier. Speciellt när det handlar om tjänster som är helt i linje med de tjänster som vi har idag. Då kan vi lyfta in den hanteringen på befintlig infrastruktur, befintlig organisation och då blir det ju såklart en hävstång. Så att det ser vi ju också som att vi vill jobba med framåt. Och just Stockholm Stadsnät hade ju även då den här säljstyrkan som gjorde att vi kunde stärka det affärsbenet, vilket ju var en extra bonus givetvis. Och det kan också vara en del av förvärvsmixen, att både titta på kunder som har produkter och tjänster som är i linje med det vi har, så vi får ut full synergi. Men kan man även då få till värden som är att vi stärker vår säljförmåga så är det ju perfekt. Ja, det låter som en utmärkt strategi. Det kanske inte finns allt för många objekt. Det finns såklart en begränsad skara av bolag som passar hand i handsken, så att säga. Skulle ni även potentiellt kunna kolla på förvärv utomlands eller är det primärt Sverige som ni fokuserar på? Alltså förvärvsstrategin, där är väl det första är de här fina synergiförvärven, alltså kunder. Och det behöver inte bara vara på fibersidan. Det kan ju även vara om man tittar på mobilsidan till exempel. Du har precis samma synergieffekt om vi förvärvar den typen av kunder och kan lägga på vår organisation och vår hantering som vi ju har helt enkelt. Sen så kan det ju vara att vi vill förvärva oss i sidled när det kommer på produkt- och tjänstesidan. Till exempel inom säkerhet så skulle det kunna vara intressant att komplettera med mer kompetens och även produkt och tjänster för att stärka upp det benet. Det sista alternativet skulle nog egentligen vara att ge oss ut geografiskt. Vi tycker det finns tillräckligt mycket att göra på svenska marknaden och där kommer vi få mycket mer värden ut av det än om vi skulle ge oss ut på någon annan geografisk marknad. Men händer det intressanta saker, att det blir till exempel de här öppna näten, den infrastrukturen växer kraftigt i ett land, då kan det vara en intressant timing att komma ut helt enkelt. Men så vi håller pejlingen, men vi gör inga direkta aktiviteter just nu. Ja, intressant. Och kollar man på er affär så kanske man något förenklat kan säga att det finns några drivare. Ni kan addera antal kunder, ni kan höja priserna, ni kan göra uppförsäljning och förvärv. Hur skulle du vilja säga att ni positionerar för de olika delarna här framöver? Är det någon du vill betona lite extra när vi blickar in i 2024 och kanske lite längre tid än så? Tillbaka till att vi vill ha en stark egen motor och vi vill fortsätta växa på vår, om man säger, huvudtjänst på fibersidan. Vi ser att företagsaffären har en potential att bli en större del av den totala omsättningen. Så det vill vi se att den växer. Uppförsäljningen kommer vi bli mer aktiva på befintlig kundbas. Och där finns det lite olika kanaler att nå kunderna givetvis. Så det är liksom det organiska som är liksom nummer ett. Och sen håller vi hela tiden koll på om det finns några intressanta förvärv på marknaden. Och då är det ju främst de här volymförvärven. Det kan vara på fibersidan, det kan även vara på mobilsidan, där vi ser att vi kan helt enkelt lyfta in det på befintlig miljö. Så att det skulle jag se kortsiktigt är det vi håller mest fokus på. Spännande tider framöver. Jag tycker att vi har haft en bra diskussion här och det känns som att det verkligen betonar det här att det blir tillväxt in i nästa år som är det primära fokuset. Det ska bli spännande att följa helt enkelt. Men tack för att du har kommit hit idag Daniel och så avslutar vi den här intervjun här. Toppen. Tack så mycket.